Jag heter Erik Lagerlöv och jag är jurist vid advokatföreningen Vinge. Jag är också adjungerad professor vid Handelshögskolan i Stockholm och forskare vid Cambridge i Storbritannien. För ett år sedan så röstade Storbritannien för att lämna EU. Därefter har vi haft valet i USA med Donald Trump som ny president. Men vi har också haft en vår med val i Nederländerna, i Frankrike och nu, snar, nu senast i Storbritannien igen. Där en annan åsikt, en annan vind tycks ha blåst än den som blåst tidigare. Vad innebär det här då för Sverige och för svenska företag? Ja, vi kan inte säga vart det bär hän givetvis. Men vad vi vet är att en förändring står inför dörren. I förhållande till Storbritannien så innebär det en helt ny spelplan, nya regler att ta hänsyn till. Och I Europa så går vi mot också en typ av förändring. En förmodligen djupare integrering där exempelvis eurosamarbetet sätts i fokus. Vad innebär det då det här för svenska företag? Ja, det här berör frågor som gäller anställda, import, export av varor och tjänster. Det handlar om kontrakt, hur de ska tolkas. Det handlar om hantering av data och också frågor kring immateriella rättigheter såsom exempelvis patent. Vad betyder frihandelsavtal för svenska företag? Vad betyder egentligen EU för Sverige och svenska företag i deras exponering gentemot Europa och också gentemot världen? Det är dessa frågor som vi ska diskutera i Almedalen i år. Där vi har samlat en panel med tunga namn som har kunskap och erfarenhet inte bara från Sverige och svenska förhållanden utan också från Europa och från världen. Kom till vårt seminarium i Almedalen den 3 juli klockan 15.30. Välkommen!